Hej, jag heter Lena, är fysioterapeut och har jobbat väldigt länge med personer som är benamputerade. Vi tycker det är viktigt för att vi som har två ben inte kan föreställa oss hur det är att vara amputerad. Och det blir mer trovärdigt för den här personen att träffa en som är amputerad. Det kan vara väldigt olika. Det finns ju personer som kan bli informerade om att de ska bli amputerade och ha en planerad amputation. Det kan också vara så att man står inför ett val att göra en amputation. Och då är det också bra att träffa en person innan man gör det här valet. För sådana som är aktiva och som blir traumatiskt amputerade, det blir väldigt hastigt, inte förväntat, kan det vara bra att träffa en förebildscoach tidigt i rehabiliteringen för att uppmuntra och visa på hur det kan bli ett liv som amputerad.